Gävleborg, Dalarna och Jämtland mätte man höga halter av cesium 137. Ett radioaktivt ämne som stannar kvar i naturen i över 30 år. Det fastnade i marken, i växterna och i svamparna. Och viltet fick i sig det genom maten de åt. Alva, vad gör du när du sitter på pass? Hur fördriver du tiden? Jag täljer. Ja, vad täljer du för något då? Ja, alltså jag håller på att tälja typ en penna. Okej, är det en sån här trollstavspenna eller? Ja, men det är typ en penna, typ och en trollstav ungefär. Det är så här att här kan man både använda den och måla med. Och så kan man trolla med den. Vad är ditt bästa tips för att tälja tyst när man är på pass då? Ja, men gör inte liksom så här hårt utan gör löst så. Ja, där har ni täljartipset på pass. Ja, vi kan kolla vad Micke gör och hur det går för honom. Då kom vi fram till stället här och vi får se ifall det kommer fram någonting här. Vinden ligger rätt och ja, det är bara att vänta och se. Ska prova att locka lite senare sen. Vi har suttit här en stund. Men så här ser det ut hos mig just nu. Så vi får se om de kommer fram. Bara att vänta. Blåser ganska mycket. Så det gungar ganska så heligt kan jag säga. Där borta. Det så sitter ju Micke. Kan ju filma så ser det. Får se. Och det är borta grannmark. Så det får vi inte skjuta. Gränsen går till skogskanten. Alltså det är något speciellt med det här. Vi har suttit där i över en timme nu. Och ADHD börjar ju pumpa på riktigt ordentligt. Alltså, det är någonting som är ganska spännande. När man sätter sig så här i skogen och bara söker aktivt med blick, hörsel, känsla ibland om man är riktigt nära. Efterliv. Då föds det, alltså det som aktiveras i hjärnan då. Då förstår man hur vi människor kan ha överlevt så länge som vi har gjort. Och utvecklats på det sätt vi har gjort. För alltså gå ut och sätta sig i skogen och aktivera alla de här sinnena. Och det är någonting som alla borde prova, och jag tror att alla jägare har känt det tar ungefär 1-1,5 timme. Sen är alla sinnen på hög spänn alltså. Ja, jag har suttit här nu och
precis skickat ett sms och talat om för mig att det är knakar bakom honom så att någonting kliver fram där nu. Så hoppas vi att vi gör en smäll där bortifrån. Det var roligt. Micke har precis sett en bock som är där nere. Jag hoppas att han kommer fram nu. Det är sista timmen där nu så att nu det gäller. Vi ser om det blir någon bock idag. Plötsligt så var det inte längre säkert att jaga eller att äta det man sköt. Och i mitt allt så började jägarna fråga sig, vad händer nu? Ska vi ställa in jakten? Eller finns det ett annat sätt? Rådjur äter växter som lätt tar upp radioaktivitet. Det radioaktiva ämnet cesium 137 fastnar i musklerna, alltså i köttet. Hösten 1986 så visade mätningen att vildköttet var för giftigt för att ätas. Gränsen låg på 1500 becquerel per kilo. Men vissa djur hade upp till 10 000. Ingen ville riskera att få i sig det här. Något behövde göras. Och lösningen, den blev oväntad. Vi sköt upp jakten till våren. Det är det perfekta. Så här ska det vara när jag jagar. Herregud vad gött. Ja, alla jakter har sin tjusning. Bäverjakt har sin. Älgjakt har sin. Och bockjakt har sin. Det är i stort sett inga mygg. Det är gött väder. Jag kan inte begära mer. Ja. Hoppas att det kommer en bock. Jag begär inte att det gör det. Jag hoppas att det gör det. Det är get som svarar mig här nere. Det är inte rätt. Men... se. 1987 provade man något nytt. I vissa län flyttade man bockjakten till maj. Det gav djuren tid att rensa ut radioaktivitet ur kroppen. Mätningarna visade att det fungerade och cesiumhalterna sjönk. Köttet blev säkrare. Men det var inte allt. Jägarna märkte att vårjakten gav nya möjligheter. Man kunde smyga bättre, se bockarna i lugn och ro och jakten blev mer selektiv. Fler fortsatte, även efter krisen. Ja, som ni ser så är vi på samma gärde som vi börjar den här filmen. Och jag ska försöka få tag på en mjölbock som går här, en lång med spetsiga horn. Jag har sett att jag hade 8000 visningar på min älgjaktsfilm. Men det blev inte så många prenumeranter så snälla ni som tittar här, gå in och följ kanalen, det betyder jättemycket för mig. Så när ni gör det så smyger jag fram. Pass här. Och glöm inte att lämna en kommentar. För jag kan inte bli bättre om jag inte får feedback. Tack på förhand. Vi ser om vi ser någon på vägen ut här. Ja, jag satt där i 4 timmar ungefär. Och nu käkar jag havregrynsgröt här. Och ja, jag ska köra ett lockpass här så får vi se om det kommer någon bock här. Men det var en bock på Andrea här för ett par timmar sedan. Men den började skrika på Micke bortom Skärpån. Och så
1, 2, 3, cut. Ja, Micke. Jag satt på pass där bort och så skrev du sms till mig att vi var tvungna att sluta jag. Och jag blev ju skitförvånad. Eftersom att det är fortfarande just ute. Så det enda gången jag har koll på klockan det är ju på morgonen när ni ska jobba också. Precis. Så det här var ju inte riktigt väntat. Men hur gick det för dig då? Nej, jag såg en bock när jag kom hit. Men sen så såg jag ingenting mer. Var det någon som skällde när jag hörde eller? Precis. Ja, ja. Men du har tänkt på en annan grej. Jag har ju visst dig nu fördelen på den här filmen som jag höll på att klippa där. Vad tyckte du om vårboxjakt innan? Nej, jag tyckte det var väl lite onödigt. Men nu när jag fått reda på vad som gäller så tycker jag det är bra. Men jagade du vårbock innan? Nej. Gjorde du inte det? Nej. Nej, inte jag heller. Så jag har lärt mig jävligt mycket på det här och du kommer lära dig mer än vad du har sett, det kan jag tala om. Jag har hittat så mycket information så men vi gör så här att ni trycker på följa-knappen och så ska ni få ytterligare lite information så ses vi nästa gång vi försöker få den här boken. Jag har lurat oss några gånger nu. Ja. Hej med. Ja, då är snart vår boxjakt över. Det är någon dag kvar här. Så att, ja, vi har inte lyckats sköta någon bock än. Så vi får se om det går vägen de sista dagarna här nu. Jaha. Då sköt Micke en bock. Grattis Micke. Det är en bra trumtrulla. Ja. Kul. Hoppas det var han mördebocken här nu. Bort och titta sen. Men vi sitter kvar ett tag till så. Vi, den yngre generationen, vi var inte där när det hände. Vi har bara hört om det. Vi har läst om det. Men ni som var med, ni vet hur det var på riktigt. Nu talar jag till er gubbar och jägarinnor igen. Hur var det att få höra att köttet inte gick att äta? Att marken var farlig och att jakten kanske var över? Berätta gärna i kommentarerna. Vad minns ni från tiden och vad tänkte ni och vad förändrades? För om ni inte berättar, då vet inte andra vad som faktiskt hände. Och det här är inte bara jakt. Det här är vår historia. Jag lyckades ju skjuta en bock redan. Så vi ska gå och prata med honom. Vi ska just steg till och höra alla ljugingar och grejer om detta. Steg till. Nej. Och jag såg bara att ändan på honom. Jag tänkte skicka till dig och säga att jag har rådjur här. Ja. Och helt plötsligt kom han ut igen och såg att det var en bock och han haltade för fullt. Ja, vad Så- bra vi fick bort honom då. Mm. Ska vi gå ner och titta på honom eller? Ja, det gör vi. Det fattas en bock. Och den la han sig bredvid. Ja, det syns att han låg här. Det är ju blod här också. Men du, ska vi hämta ammo eller? Ligger han inne där på något ställe eller? Ja, och han har ju skvätt ur sig en hel jävla del blod här. Men du, ska jag hämta ammo direkt eller? Ja, vi går och hämtar ammo. Nu lär ni er av vad jag sa i början, gubbar. Kommenterar inte ni att det inte går att göra eftersök på rådjur Nu då. med en jämthund? För att då kommer jag rådjur på älgjakten. Nej, det kommer det inte, för att det är lite skillnad på att lukta. Så gör så här att när du ser klart på den här filmen duktig kille. så tar du och googlar i 11 sekunder så lovar jag att du får reda på att det luktar lite annorlunda för hundar. Vart är han? Men skit i det nu. Nu kör vi vidare. På våren går bockarna ensamma. De har inga odjur och inga kid med sig. Inga tvivel. Man vet exakt vad man skjuter. Det gör att jakten blir mer etisk. Man väljer att ta bort skadade eller gamla djur och lämna plats för de starka. Det ger en friskare stam och bättre balans. Från att ha varit skydd mot strålning blev vårjakten ett sätt att ta ansvar för viltet. Idag är vårboxjakten tillåten i många län i Sverige.
Inte för att vi måste, utan för att vi vill. Det började som en kris, men vi lärde oss av det. Och vi gjorde något bättre. Tjernobyl lämnade spår, men vårbocksjakten blev ett sätt att vända en katastrof till kunskap. Nästa gång någon frågar varför vi jagar bock i maj, säg: för att ett moln från öst lärde oss hur man förvaltar livet. Inte bara tar det. Vi har inte varit allt som påverkar jakten, men vi väljer hur vi tar hand om den nu. Det här är vår plats, vår tid och vårt ansvar. Och vi lämnar den bättre än vad vi fann den. I den här filmen har vi lärt oss varför man jagar vårbock. Vi har lärt oss att man kan göra eftersök med jämn tum. Tyvärr så kom det ett riktigt ösregn så att kameran la helt enkelt av under eftersöket. Så det blev ett fotografi telefon. Jag hoppas att den här jaktfilmen var givande och att vi ses i nästa jaktfilm i nya äventyr i augusti. Då är det riktig bockjakt. Och då är det lockjakt som gäller. Så att in och följ, så ses vi i augusti. Ha det gött och hitjakt på er. Tack och hej.